vi utgår från en rörelse med handen. Vi gör olika rörelser när vi pratar, eller hur? Och då, den här handen som vi tar kolen, kommer vi göra. Och så det är viktigt att du är inne i dig, så att säga, med, på ditt sätt, slappna av och ha kontakt med din egen kropp eller med dina egna tår. Ja. Och jag vill ha kontakt med mitt inre, med någonting som ska berätta för mig, ja, hur mår jag, hur vill jag ha det idag? Därför att intuition är nuet, totalt nu. Mm. Så jag gör en linje nu. Och då, jag kan bryta den här linjen och sen göra de här linjerna. Ni kommer inte prata förutom den linjen kan vara på ett annat sätt. Mm. Och jag gör ganska lätt. Nu är jag nöjd. Är jag nöjd, då går jag ifrån. Jag gör en procedur här. Mm. Och då tittar jag på den här linjen. Just, ser jag någonting här? Gillar jag det? Ja, men gillar jag det? Aha, så. Och sen så, gillar jag det? Ja, varför inte? Nu ser jag människor igen. Och sen går jag runt. Känns det bra? Känns det glädje? Mm. Ja, nej, det ger mig, säger mig ingenting. Så jag går vidare. Det här var kul. Och vad är det jag ser här? Men liksom jag går tillbaka, eller jag ser ett huvud. Jag måste koncentrera sig så här. Och sen den sista vändning. Den gillar jag. Mm-hmm. Och varför gillar jag den? Mm-hmm. För att jag gillar den lilla biten av den här formen. Mm-hmm. Okej? Okay? Mm. Och då ser jag en fågel. Mm. Och vad jag försöker göra nu, jag har en början av en berättelse. Så de här linjerna, det är kaos som i livet, va? Och den här berättelsen kan vara så här att jag, vilken fågel kan jag ha? Jag kan lyfta upp en del av det här, jag kan lyfta upp ganska mycket. Men det här, det ska inte styra dig, okej? Okay? Så den formen som du fastnar för och ger dig glädje, glädje som här i kroppen, wow, det var pirrigt. Så då kan du lyfta upp sig. Så jag gör så här, att jag lyfter upp den här fågeln. Den gav mig, va? Mm. Och den är kul. Så jag bara, nu liksom, det är lite kaos i skissarna. Men det är färgen som kommer styra nu. Så här. Jag liksom leker först med näbbarna. Men varför gör jag rött? Okej då. Pelikan. Just det. Det kan vara en annan sorts fågel. Jag ska lägga lite till på den här, en annan färg. Så. Just det, hon ska vara där borta. Hon ska ner där liksom. Ja, precis den här vita linjen som jag hade. Mm. Så. Så liksom, de vill ha någonting, de lever någonting. Men nu är det han som framhävas väldigt fint, eller hur? Mm. Han kommer väldigt fint. Så jag kan liksom lyfta upp hans skärt här. Och jag kan få andra färger också.
Ser ni? Mm. Så liksom det är han. Så. Mm. Och då har vi. Och så fyller jag den här. Så blir det skoggräs. Just det. Blir jag missnöjd med här är den som du vill inte täcka för det beror på färgen. Så kan jag göra så. Och sen, jag behåller de här linjerna. Det bryr mig inte, de bryr mig inte om. De kan vara som liksom rolig insats där här. Eller inslag. Mm. Så nu ska vi se. Och det betyder att den... Så vi lär oss, vad vi lär oss nu, att vi följer formen och lär. Och liksom, därför att här har vi skapande process. Ja, visst. Där du inte vet... Vad du, vet vissa, du vet vissa saker. Han är fantastisk. Hej, vem är du? Mm. Alltså, liksom, jag gillar den. Han är det. Och det ska du känna. När du målar så ska du känna wow, det här jag gillar. Det gillar jag. Så når du någonting inne i dig. När du kommer på morgonen så gör du så här att du tar färgerna som du gillar just den stunden. Mm. Jag tog sådana färger som jag brukar aldrig måla. Nej. Och jag var så här, jag visste inte, men nu visste jag. Ja, eller min kropp, min intuition, med hela min existentiella kropp visste. Du kommer möta någon som du aldrig mött innan. Nej, det är väldigt spännande. Alltså. Det är det som är kul med intuitiv målning. Mm. Hej, gud vilken karl. Det ska vara fnittrande, det ska bli glädje va? Så. Och då kör jag mina penseldrag. Horisontell penseldrag för att kunna ha jobba jag. Det här tapet, blandar jag här så får jag en ny färg. Ja. Men här har jag färgen som ska mötas. Men det här passade mig inte exakt. Ser ni? Här. Mm. För att då får du mer levande. Och då vill jag inte ha den så ljus. Så jag tog den här violetta här. Mm. Så kan jag ta lite violett här. Gå ifrån tavlan och kolla. Är den bra? Eller har jag som spökat till lite? Vänta. Så. Den torkar för tusan väldigt snabbt. Så. Ja men det var kul. Mm. En sak som jag som gillar inte exakt, det är den möter med de vita linjerna. Så. Och du kan ta också kolan. Brukar du göra mot så här, att du tar kolan också? Ja, det gör jag ibland. Ibland va? Så man kan göra så här. För. Eftersom jag gillar linjer. Och här kan jag ta på henne. Nej, det är hon här. Så. Mm. Förstår ni som leken? Ja, nej, jag har inte det. Ja, men sätt igång. Sätt igång bara med måleriet så kan vi säkert bli då. Ta först linjen och gör linjen innan du tar färgen. Mm. Okay. Ja, därför att du vet inte vad du kommer få förlust att ta för färgen när du har motivet. Mm. Eller hur? Här. Och så skissa. Men slappna av. Kom in igång med dig själv. Okej? Okay?